Hello and good morning! Jocke kommer hata mig när han ser alla mina nya hälsningar som jag gör hela tiden. Men i alla fall, han har varit vaken sen, eller till klockan 7:30, 8:00 någonstans där på morgonen. Och redigerar spökvideon. Eftersom att det är så jävla mycket material, så många kameror och bla bla bla. Och vi var jättemånga grupper också. Så att det blev lite mycket jobb helt enkelt. Men nu ligger han och sover, så att jag tänker att han får ligga och sova hur länge han vill idag. Och så fixar jag mitt. Och sen får vi se när han går upp. Han förtjänar i alla fall att sova. Men idag sitter jag i bilen, som ni kanske ser och hör. Den är på. Men jag kommer fan inte ut från den här jävla parkeringen. För det står en jävla biljävel där. Det är faktiskt någon jävla så här buss, tänkte jag säga. Nej men, vad heter det? En sån här lastbilsjävel som står där. Så vi får se hur länge jag ska sitta här. Men tanken i alla fall är att jag ska åka iväg nu och städa bilen. För det första. För att när vi åkte på spökjakt så bilarna var väldigt, väldigt rena och fina innan. Och sen åkte vi ju i typ så här 5 timmar ungefär. Och så här ser de ut nu. Det ligger alltså typ, alltså det där är brödbitar och lera. Så det är liksom, ja. Folk vet inte riktigt hur man ska liksom ta hand om en bil. Och nu är inte jag världsbäst på det heller då, men ja, vad fan. Jag ska i alla fall städa, så jag är i alla fall rätt för mig. Så vi ska åka och städa bilen lite idag, tänkte jag. Och sen åka och handla. Och egentligen, jag har ju sagt till er också att jag ska försöka gå till affären och handla istället för att ta bilen. Men nu är det så att jag måste ju för det första tvätta bilen. Och jag tänker att jag ska handla, storhandla. Och storhandla kan jag liksom inte göra på ryggen. Eller alltså jag kan inte storhandla för alltså gå dit och gå tillbaka och gå till dit och gå tillbaka. Det hade väl varit awesome egentligen. Om jag hade bara gått fram och tillbaka hela tiden. Men jag ska handla jättemycket till mig och jättemycket till Jocke. Så att det blir alldeles för mycket att gå och bära på från affären ända hem. Så därför tar jag bilen. Men jag ska faktiskt börja gymma idag. Och det ska bli jättekul. Jag tycker det ska bli jättekul och jättespännande. Fast jag är så jävla nervös. För jag gillar inte folk på gymmet. Jag vill helst gärna vara själv på gymmet. Men vi får se lite. Natalia är ju med också. Men vi får se lite. Men nu får fan. Ja, jag sitter här och väntar tills de kör bort den här jävla lastbilsjäveln. Och så backar jag bara in i den. Nu kommer han. Han har varit och lämnat ett paket, ser det ut som. Ja, vad bra. Då kan vi röra på oss nu. Jag hann bara köra ut från parkeringen, så ringde Jocke, så hade han vaknat till och bara: "Var är du baby, nu kommer du hem." Så där är det jämnt, så fort jag ens rör bilen åker liksom utan att säga hej då, för att jag tänker, men han ligger ju ändå och sover när jag kommer hem också. Så bara: "Var är du älskling?" Så, och så sa han att han ska ta en lugn dag idag eftersom att han har jobbat så jävla hårt nu. Så han frågade om jag kunde köpa något spel till honom som han skulle spela. Doom eller Doom. Jag skäms så jävla mycket när jag ska låta så smart, men jag fattar ingenting. Men Doom eller Doom eller någonting heter det, som jag ska köpa på någon spelbutik i alla fall. Så jag antar att det är till tv-spelet, för dataspel spelar jag liksom inte. Men jag får väl se om det blir rätt spel också. Jag blir så jävla arg alltså. Mitt kort, alltså mitt bankomatkort, det funkar inte någonstans, jag fattar inte. Alltså det funkar att handla med. Och det är nytt. Men typ, det funkar inte i parkeringsautomater. Det funkar tydligen inte här. Jag tog med mig liksom, jämt när jag har, det här är så här gör det själv städgrej liksom. Vi har den där andra som ni har följt med när vi åker in i en grej. Men grejen är att jag ska ju dammsuga, och då tänkte jag, men då åker jag hit och sen så ska jag spola. Jag måste öppna dörrarna och sen spola längst ner, för att det, alltså eftersom dörren är stängd så blir det skitigt typ. Alltså jag kan fan inte förklara, men i alla fall, det blir liksom en remsa längst ner innanför dörrarna som blir skitiga, som jag tänkte ta här och bara spola av. Men mitt kort funkar inte, jag blir så jävla arg alltså. Det funkar fan inte någonstans som har med någon jävla bil att göra. Men nu har jag i alla fall rensat ur alla de här, vad fan det nu är, alla jävla burkar och allt sånt där jävla skit. Jag blir jättearg alltså. Vad fan.
Då får jag väl åka och tvätta bilen, men det gjorde ju Tobbe utvändigt för några dagar sedan. Men nu är jag arg, så nu ska jag göra det igen. Fan! Nu är jag happy igen, bara bilen tjuter som fan. Är det något fel? Tänk att jag sprängs nu! Alltså bilen låter som en jävla ambulans. Nu kommer bläckfisken också. Jag löser problemet! I'm a pro! Nu blir det spel till Jocke. Jag vet fortfarande inte vad det är för spel riktigt, men vi får se. Han har skickat en bild, men jag har ingen aning om vad man gör. Jag vet inte hur man uttalar det, så jag kommer inte gå fram och fråga liksom, vart har ni domspelet eller dumspelet? Och då kommer jag bara skämma ut mig, så jag kommer istället leta efter förpackningen helt enkelt. Gud, jag går så jävla snabbt och har så dålig kondition, så att tror att jag ska börja träna kondition idag, alltså, annars vet jag fan jag hade klarat mig alltså. Jag hittar spelet. Yay! D-O-O-M. Uttalar sig dum, dom eller doom. I don't know, men jag har det i alla fall. Så nu blir nog han glad. Och nu kör vi mot mataffären. Och nu kommer det jobbigaste liksom. För jag hatar att handla asmycket mat. Alltså att storhandla helt själv. Men. Och när jag är så här hungrig också. När jag liksom inte får äta vad jag vill. Fuck my life. Ja, jag har jättemycket frukt och grönt. För tydligen får jag äta frukt för, istället för typ sötsaker. Så jag kommer äta lite frukt lite då och då när jag känner att jag har ett sötsug. För jag är ju sockerberoende. Och ja, för att få upp lite energi och sådär. För att egentligen ska jag inte typ äta när jag tränar. Vilket är jättekonstigt, antar jag. Och då har jag ingen energi, så då kanske jag tar ett äpple eller ett päron. För att det finns en fri listan typ där jag får äta. Då ingår de frukterna. Och sen här lite så här. Vad är det här? Ekologisk dill. Alltså färska kryddor. Nom nom nom. Och sen här handlar lite bröd till Jocke. Så det är inte jag som ska äta brödet faktiskt. Alltså jag blir så jävla pepp. Jag älskar grönsaker. Men inte när jag blir tvingad dock. När jag känner att fan. Jag ska klara det här nu. Och jag ska fan köra emot hela den här jävla sjukdomen och bara kötta sönder. Äntligen klar. Alltså, jag måste vara jävligt otränad. Typ den mest otränade personen som existerar. För att jag tyckte det var sjukt jobbigt att bara handla liksom. Och när jag skulle bära in från vagnen till bilen så bara, herregud, jag orkar inte. Alltså, det är så pinsamt så otränad jag är. Och igår skulle jag göra typ lite så här hemmagympa eller vad man säger. Men lite sit-ups och lite sånt där. Absolut inte armhävningar, för det klarar inte jag av. Men jag skulle göra lite så här sit-ups och lite upphopp och så. Och när jag gjorde upphopp så hoppade jag rätt upp i lampan. Bara boom! Så jag fick skitont i mina fingrar. Och så här kristaller bara ramlade ner. Så liksom, vem fan ställer sig precis under en takkrona när man ska göra upphopp? Alltså, jag fattar inte. Men i alla fall. Jag tänkte kolla mer om ni hade erfarenhet av så här, detox-te. Det finns liksom något te som är så här ekologiskt bla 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 bla. Och sen så står det detox på. Är det bra? Är det dåligt? Ska jag köra på det? Ska jag inte köra på det? Jag har det hemma, men jag vet inte om jag ska, borde köra på det eller inte. Vad är fördelar och vad är nackdelar? Och så har jag fått jättemycket tips om... att köra LCHF-dieten eller vad man ska kalla det. Och jag är ganska sugen på det. Men jag hatar flötig mat egentligen. Alltså fett mat. Men jag får testa. Jag har googlat lite på recept. Och det finns faktiskt många recept som jag skulle kunna tänka mig att göra. Men jag har hört att
det är bra. Och jag har bara hört bra saker. Så jag vill jättegärna veta de negativa sakerna med det. För det kan inte bara vara så enkelt att det finns positivt. Så vad är negativt med LCHF? Undrar jag. Och nu måste jag åka hem för nu är jag så jävla kissnödig. Home sweet home. Mm. Och nu är du vaken. Nu är jag vaken. Mm. Men nu spelar du ditt spel? Mm. Det nya spelet? Mm. Nu är spökvideon klar. Det vet han redan. Ja, den är redan uppe. Men det gick bra i alla fall. Så ja, bra. Jag är jättetrött. Mm. Jag är för kaffe. Va? Jag är för kaffe. Alltså kaffe. Mm. Babyn spelar i alla fall spelet nu. Och jag har plockat in alla varor. Och nu dricker jag någon så här choklad hallon grej. Och sen ska jag äta antingen lax eller torsk. Jag har inte bestämt mig än. Och du ska äta spaghetti och köttfärssås. Nej, makaroner och köttfärssås. Makaroner och köttfärssås. Mm. Det låter jättegott faktiskt. Det ska bli gott. Mm. Vad kul för dig. Tack. Det känns väldigt kul. Och nu är det bara några timmar kvar tills jag ska dra och gymma också. Hur länge har du spelat spelet? Eller har du bara kommit igång? Bara kommit igång. Så du kan inte säga om det är roligt eller tråkigt? Ja, men det är roligt. Men det där spelet har du spelat flera gånger. Ja, men det är bara demot. Nu är det hela. Jaha. Ja, ja. Vill du kyssas? Mm. Vill du kyssas? Vill du kyssas? Kom. Vill du kyssas? Var är pappas buffé? Åh, oh, nej. Nerpussad. Åh. Mm. Oh. Och jag med. Åh. Puss, puss, puss. Familjen Pussansson. Nej, men snart ska jag börja laga... Vad fasen? Snart ska jag börja laga mat åt Jocke och... Men först ska du göra en hemlig grej. Ska jag göra en hemlig grej? Mm. Nej. Ja. Mm. En hemlig grej ska du göra först. Mm. Ja. Mm. Ja. Försök inte. Jag har en väldigt hemlig grej jag ska göra. Jag ska göra en väldigt hemlig grej. Vad det är får ni se nu. Nej. Det är inte? För, det är för hemligt. Det är för hemligt. Oj, vad hemlisar vi har. Mm-hmm. Mm-hmm. Det är så hemligt att de mest hemliga inte ens kan prata om det. Är det så? Mm. Aj då. Ja, men då får jag stänga av här då. Mm. Så kommer vi tillbaka när hemliga är över. Mm. Eller vad då? Ja, så kan vi göra när vi har hemlat färdigt. När vi har hemlat färdigt. Okej, okay. Ja, vi hörs då. Vi ses snart. Nu har jag fått på mig mina kläder som jag ska ha när jag ska träna. För nu är det långt kvar innan Nathalie kommer. Jag tror jag ska hinna laga lite mat till Jocke också. Men de här kläderna ska jag ha på mig. Så här ser de ut. Det var typ samma som jag hade igår. För att då hade jag en kortärmad. Eller ett linne hade jag då. Men jag har den här toppen som jag hade då. Som passar ihop med alltihop. Och Nathalie tänkte jag skulle få testa det här. Den tycker jag verkar passa henne. Hon måste också vara snygg när vi tränar liksom. Och jag har sån jävla träningsverk i låren. För att igår körde jag lite så här hemmaträning ju. Och jag har sån jävla träningsverk i låren. Så jag vill egentligen inte ens träna idag. Men jag måste. Och det känns skönt i alla fall att Nathalie är med. För då kommer hon bara, ja nå, för helvete. Typ. Så jag tänkte packa lite nu. Och sen tänkte jag laga lite mat. Och sen åka och träna helt enkelt. Nu är Jockes mat klar. Och... jag har slabbat sönder här. Alltså Malin har precis städat här. Innan jag lagade mat. Och nu är det överallt. Men det där är inte din pasta, det är Malins pasta. Vad är det för skillnad? Malin är gluten. Gluten? Icke gluten. Icke gluten. Eller vänta. Jag är inte heller gluten. Eller jag ska nog börja äta gluten tror jag. Du ska bli glutenfri. Glutenfri ska jag bli. Åh, inte gluten. Jag ska inte äta gluten. Jag ska bli glutenfri. What the fuck? Nu har jag i alla fall inte så jävla mycket tid kvar utan... men nu smakar du inte på pastan. Ja, nu har jag inte så mycket tid på i alla fall. Så att nu ska jag bara se till att de får lite mat i magen. Och sen kommer äta Leo, vi ska gömma. Okej, jag vet inte hur man spänner sina muskler.
kanske för att jag inte har några. Men i alla fall, jag kommer inte ta med er till gymmet för att jag ska fokusera 100% på att gymma. Men ni kommer självklart få följa med någon dag. Men jag vill inte skämma ut mig idag. Utan jag kommer igång först lite. Känner på lite hur det är. Få träningsverk. Imorgon kommer jag förhoppningsvis troligen inte ens kunna röra på mig. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Men ni kommer få följa med. Jag lovar er. Och jag ska försöka gå på pass också så här. Pass typ spinning och sånt där. Jävla skit som man håller på att dö av. Men jag säger hej då nu, så drar jag till gymmet strax. Och morsning, korsning. Och ha det bra, så ses vi i nästa video. Önskar mig lycka till. Bye bye.